jag tycker det är helt galet att jag ska försöka skriva en låt på 3 dagar. Det har aldrig hänt förut. Jag brukar ju sitta och hålla på och traggla med mina låtar i 3 månader. Nej, men det här är en schysst utmaning. Där kommer två. Ja. Väntar ni på tåget eller var det frågan om? Hej! Den som är den. Nej, jag är afrikan, det blir klart. Okej, vad Boris, på samisk. Boris, hej. Hej. Patrick. Lurin. Ja. Är det svenska eller är det engelska som gäller? Finisk. We are here! Oh. Wow. It was. This feels like a rave place, doesn't it? It's crazy. Amazing. Nämen. Hey. Hello. Hello. Nämen. Är det inte självaste? Tobias. Hej Tobias, Florian. Trevligt. Trevligt. Tobias. Hej, Ingo-Marit. Trevligt. Välkomna till Sápmi Sessions. Det är enkelt. Ni har 3 dagar på er att spela in en låt. Så jag tycker vi kör igång. Vad säger ni? Kör på. Gott, gott. Loreen blev ju ganska snabbt en av Sveriges och Europas största stjärnor genom att vinna Eurovision Song Contest. Loreen har ju släppt en skiva tidigare och jobbar på sin andra just nu. Jag kan säga så här, oftast när jag brukar skriva låtar brukar jag antingen sitta vid pianot liksom och kolla melodier och lite sådär. Och så latcha framför det ganska så simpel liksom. Mm. Och sen så leka fram en melodi liksom. Mm. Nu är du rätt så häftiga musiker som skapar liksom. Mm. Men jag ska visa dig. Liksom. Alltså, det behöver inte vara så komplicerat, tänkte jag. But I have also a lot of sound, different sound in your existence. Can't be like low, eller ha, eller he. Åh, där. Samma trans som du hamnar i. Jag hamnar i samma aspekt. Men hon är lite som mig. Hon går bara på känsla. Det är inte så mycket matematik. Eller matematiken kommer mycket senare. Så kan inte jag bara få be dig göra en grej? Alltså, jag hörde att du... Är det här är ditt sätt? Oftast när jag jobbar så kan det gå väldigt snabbt i skapandet. Liksom. Ja, du har de här visparna. Med visparna där. Om man då utifrån det här ska bygga... Ett crescendo. Kan man koppla det till en förstärkare så man hör det? Det är lite så drum and bass, men då kan man skapa ett kaos i slutet. Jag tänker så här. Där! Alltså, shit. Jag blir helt tokig. Jag älskar den. Det var ett jävla liv. Vad ett jävla liv! Jättebra, jättebra. Det var allt för idag helt enkelt. Vi syns här imorgon
och lyssnar. Känns det okej för er? Ja. Okej. Perfekt. And how do you say breathe in Sami? Breathe? Like way not. Way not. Way not. Way not. Not. Det som häftigt med Inga Marit, det är att hon dels är hon väldigt duktig på det hon gör, men också att hon har ett lugn. Jag tror inte det finns så mycket som stressar upp den tjejen. Och det behöver man, liksom, framförallt när man jobbar under tidspress. I'm so amazed by the silence. Yes, it's amazing. It is so quiet. I love it also, just hear the nature voices. Mm. Vad tänker du nu? Det är säkert första gången du jobbar med som jojken. Mycket musiken idag är så kontrollerad. You know what I mean? Mm. Alltså, en vanlig poplåt, då vet man exakt hur man ska sjunga. Det görs på ett sätt, det är liksom inom en viss ram. Mm. Men med jojking så är det ju... Det är full power ut. Ja. Det är frihet. Så för mig när du sjunger där så blir jag blir ju... Jag försvinner in i trans på en gång. När vi satt vid pianot där. Första gången du sjöng. Att du inte tänkte på det. Ja, men det var så morsom att säga att det var så klart. Ja, jag försvann helt. Jag älskar det. Hur känner ni? Alltså jag tycker det är... I have to say that I think it's freaking cool. Yeah. Yes, it's also väldigt tufft. Yeah. What we have now is very like it's very powerful. It's like even if it's starting low, it's very kind of it's very strong. So we need to find some other parts in it. So so we can play with it, how to put it together or I like the two chords. I don't know, that's just my opinion, if it should go on to a dur. An F. Doesn't it get too, isn't it too filmic? But it's not for yoik. You know what I want? Nu kommer det att bli skitjobbigt. But is it okay if just Inga Marit and me sat down, just the two of us, if that's okay, and just try to find a form? Is that okay with you guys? Huh? Jag behövde landa lite grann med Inga Marit och bara titta på vad vi hade. Har vi någonting överhuvudtaget eller vad är det vi håller på med? Liksom. Det finns en grundmelodi som är... Ja. Kanske vi må ha lite variation, men samma typ. Ja, det tycker jag. Skulle jag sjunga... Ja, det är också skönt. Ja. Kanske vi prövar då att det på slutet är någonting. Jag tycker det. Ja, att det är... Like... That du bryter hela... Yeah.
Det är fint. Grymt. Grymt. Det var den. Det var den. Du kan nog även göra... Jag tycker den är jävligt vacker. Tycker jag, det som vi har gjort nu. Det är sjukt vackert. Så du vill nå vila? Ja, alltså jag kommer nog inte göra så mycket. Jag kommer inte fylla någon funktion riktigt. Jag kommer ta felaktiga beslut. Så kommer jag bara radera allting och börja från början igen. Alltså det är där jag är just nu. Det är så när i alla fall för mig, när man har tragglat någonting liksom, och man känner att liksom, sockerhalten är låg och man är trött och plötsligt tycker man att det man har skapat inte funkar. Och så fort de tankarna börjar dyka upp, då vet jag att okej, det är dags att stänga igen boken. Jag får inte börja klippa i någonting nu när jag är så här trött. Godnatt! Godnatt!